en box en dörr. Pass. Jag sitter bara lower och väntar. Ja, självklart att den står där. Nej, det var fan nära. Släpp B. Hej, jag minns inte den här, sorry. Long. Three long, three long. Hur satt jag det där? Bra. Hur satt jag det där? Bra, de släppar korta eller vad fan det är. Bra, Agge! Jag skulle hjälpa, jag hjälper. Jättegärna. Nej, jag ska köpa last. Nej, get sound is going insane! Alltså, what the fuck? Vad gör du? Dödar! Vad är 2 HP efter det? Du hörde inte, du hörde inte. Vad i hela helvete? 3 dinks! Vad the fuck? Jag dinkade han 3 gånger med fucks även. Jävla glockkänsla! Oh my god! Om du vet det. En verkar vara ups. En korta, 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 korta. Ja, ja, det är 2 korta. En till. Nej! 70 på han, minus 70. Jävlar. En träff till. What? Mitt B. Mitt B, mitt B. Ja, ja, men det är folk som trycker in hela B-tunnorna. Vad är fucking troll? Yeah, what an idiot. He just ran straight in. What a retarded guy. He took it like a champ. Yeah. Oh, bomben ligger där med gött. Oh jävlar! Och sista i sig. Ja, han kommer ju aldrig hoppa ner. Han också av det. Du smokes och allt. Säg inte att han kommer nu. Oh my god! Bra. Jag lägger ruschen här, jag kommer. En död. En till där. En till död. Oh, en är ju lower. Oh, jag tyckte lila höll där. Boy. Kniv, kniv. Kniv, kniv, kniv. Men du behöver inte missa han. Oj, jävlar vad dålig sak. Nej! Jag orkar inte! Ja. En är chicken, chicken, chicken. Ja, men han ska få ett rent helvete. Där ja! Genom hela chicken! Dropp! Han dödade bara mig! Där var han, ja. Då fan! Helvete vad de håller på med middag, alltså. Jag vet inte. Nej. Vad har hänt med, vad har hänt med framrutan på bilen? Nej, det var inte du snett med. Lyssna på den här! Äntligen så lyssnar sommaren på oss. Känslorna går inte att sluta sig loss. Nu är du med den här. Det passar inte på mig som ni svarar. Åh herregud. En så liten oss. Känslan går inte lite sick sjuantaps mid. Sick sjuantap. Oj, det blev en sjuantap. En till sick sjuantap mid.